Men var det? Jag vet inte, det var en liten tjej här som är inne i fjällshuset här på Haga, Stockholm. Nej, det är det inte. Det är vid Kali. På Sot. Kali. Zoologico. Ganska schysst zoo ändå om man tänker vad det skulle kunna vara. Mycket fjärilar här. Kids. Det är söndag då, så det är mycket folk igår. Men gud alltså. Härligt. Det är en underbar dag. Världens största råttor. Världens största gnagare. Björn är farten. Ja, härlig. Det är 10 kilo. Tog du mycket lika? Nej, det är en mamma seria. Ja. Lamar. Solo es cupe, mami.